som en alternativ terrorist. Garman för elva en tävlingscyklist. De skapar ständig kaos och irritation. Dessa trampande hjälmbröda vinglande jord. Klädd i färgglada trikåer på en dyr velociped. Är det lätt att ordningsföra med besked. Som en alternativ terrorist. Men om jag misslyckas med min ondskefulla plan, då får jag nog bli en militant animan. Jag ska rädda grönsaker från ett tusens tyranni. Min ideologi är att en sallad ska vara fri. Och jag ska äta bara kött tillagat som rått. Att bara bära lärkläder kan vara blott som en alternativ terrorist. Bli en besvärlig person. När PRO på mig som medlem i sin organisation. Jag ska busköra med en trimmad permobil. Och göra ålderdomshemmets osäkert med stil. Och om jag nyförsköterskan och kallar doktorn ful och fet, kan jag med ålderns rätt skylla på gaggighet. Som en alternativ terrorist. Sämst moral, ni radikala extremister som utnyttjar denna jord. Lyssna på mina visdomsord och du får tro på vad du vill och kalla det för sant. Men om vi kan bli en terrorist, aspirant, en radikal extremist. Det är både trist och destruktiv. Skaffa dig ett bättre tidsfördriv. Ty det vore bäst för alla först som sist. Om du inte blev någon risig terrorist.